Okej, nu är det jag och Tess. Tess står där och jag sitter där. Och som alltid sitter Samurai med. Jag trodde han skulle välta kameran, men det gjorde han inte i alla fall. Det vi ska göra idag är att kolla på lite grejer som har kommit. Och förklara varför vi har köpt dem och hur vi tänker och sådär. Så, hej Tess! Hej, hej! Vi börjar med den här lilla påsen. Ett paket från Olssons fröer. Jag är kanske inte helt nöjd med själva beställningsförfarandet därifrån. Och det här är så här. Man vet hur man gör så man är jättelätt att öppna. Jag vet också hur man är. Mitt trusted verktyg. Det var väldigt knepigt att beställa från Olssons fröer för att de har liksom inte så här beställningsformulär på webben, utan man måste gå in och titta i deras prislista och välja fram och tillbaka. Det var lite stökigt faktiskt. Men jag har två kassar eller påsar här i. En på 1 kilo och en på 2 kilo. Så. Det här är biäng. Alltså blomster som blommar och drar till sig bin så vi får massa pollinerare på gården. Och sen ger de ganska mycket grön massa också, så blir det liksom bra gödsling och finare organiskt material i jorden. Så det är tanken med dem. Är det samma i bägge påsarna? Det borde det inte vara. Det är det inte. I den här så har vi cikoria, blålusen, kärringtand, pimpernell, svartkämpar, de är jättefina, sötväppling, kumming, vitklöver, rödklöver, alcykelklöver. Ja, fortsätter ganska länge. Hej Samurai, gillar du den? Oj! Ja, som sagt, när Samurai är i närheten så får man alltid liksom vara med om saker. Och sen har vi den här som är en kulturängsblandning. Där man, jag håller koll på Samurai här, man vill verkligen vara med. Där vi får liksom fleråriga växter som har djupa rotsystem som samlar upp kväve och liksom gör allt möjligt i jorden. Så att de här två ska då liksom gödsla vår jord. Alltså det här är till för att odla vår jord. Ja. Så att vi får riktigt bra sak att odla i. Ja, och det är väl kanske lite till för att mata våra bin också, om vi ska ha bin sen. Definitivt. Och här är ju sån bovete och honingsört, oljelin, solros, klätt, gurkört, ringblom, allt möjligt. Och den här är ju dessutom flerårig. Så att vi, nej, nu såg jag här. Det här kanske var så jag beställde. 1 kilo kulturäng och 2 kilo bi. Mm. Ja, det blir bra ändå. Det låter ju fantastiskt. Så vi lägger dem här uppe. Gör vi en gilla hög här uppe. Sen har vi ett stycke apparat. Det här är en väderstation som mäter vindriktning, som mäter vindhastighet, som mäter solinstrålning och UV och som mäter regnmängd. Den kan man dels kan man få liksom, som man tittar på telefonen eller iPaden. Den mäter temperatur också. Mm. Så man får massa av väderdata. Men det man också kan göra som jag borde ha här på baksidan. Jag har inte kollat innan så jag vet faktiskt inte. Nej, det står inte. Men den här kan man faktiskt, den laddar upp data på, via nätet till Wondernet som är ihopslaget med SMHIs vädertjänster också. Okay. Så man kan liksom se, om vi vill se så här, när blev det över plus 1 grad i en vecka förra året, då kan vi gå in och kolla det. Alltså det låter ju egentligen super ointressant tycker jag, för vi har väl aldrig brytt oss om temperaturerna tidigare, men vi kommer ju behöva göra det. Ja. Så att det är väl säkert en bra grej. Ja. Jag. Och jag är så dålig på så här, ta den här regnmätaren, den här klassiska bunken man har som visar hur många millimeter regn det har kommit, och tömma ur den. Och den tömmer sig själv. Ja, det är ju himla smart. Eller? Ja, så vi kan se nederbörd, vi kan se lite allt möjligt. Ja. Jag tror, alltså i vanliga fall när man, när du bor på en gård så har du bott där hela ditt liv. Så du vet ju hur du brukar vara. Men vi vet ju inte det här. Nej.
Så det här är liksom ett beslutsstöd för vår del. För den som vill köpa de här så finns de på amerikanska Amazon. Kostar de lite mer. Man kan köpa från tyska Amazon och då är de billigare. Men det är Sam Logic som man ska söka på. De heter någonting annat som jag inte kommer ihåg. När man köper med USA. Så vi lägger den i gilla mycket högen. Och nu kommer... Nej, jag flyttar på den här. Dom, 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 dom. Monsterkartong. Den var lite tyngre än den här. Det här är nämligen någonting annorlunda. Svampar. Mm. Där vi har så ostronmussling. Det är det som heter skivling när det växer ut i naturen. Vi har citronmussling inympad på råg. Vilket gör att vi kan vi tar det sen. Sen har vi igelkottsvamp, så en sak som nästan ingen har sett någon gång, vilken är lite rolig för att den smakar skaldjur. Och sen har vi en stor förpackning med, där, stor förpackning med shiitake. Så att det vi ser här, det vita, det är liksom själva fruktkroppen från svampen när den har blivit stressad. Jag har fått stötar i transporten och lite annat. De här ska vi liksom stå och låta stå lite svalt nu framöver. Så de inte tar för sig att börja växa för mycket. Och sen på gården så ska vi odla dem här. Är det dyrt att köpa så här svampgrejer? Nej, inte direkt. Det är... det beror lite på vilka kit man köper och varifrån man köper och sådär. Man kan köpa jättebilligt utomlands, vilket jag inte riktigt tycker man ska göra. Sen ska man köpa sådana här odlingskit, för då får man liksom all, man får allt som behövs. Med plastpåsar och instruktioner och liksom precis allt. Jag tycker att Kofungi är ganska bra på det. Mm. För de skickar med allt man behöver och sen så växer det. Mm. Jag tycker det är intressant att du har valt svampar, vilket jag inte överhuvudtaget visste om att du köpte från första början. För det sa du ingenting om. Och framförallt så har du också valt svampar som jag aldrig ätit överhuvudtaget. Så jag har ju inte en aning om jag tycker det är gott eller inte. Du kommer tycka det är gott. Alltså en svamp som smakar skaldjur tycker jag låter tveksamt, måste jag ju säga. Du kommer gilla den. Och det vi dessutom kommer göra är att det här första året nu ska vi liksom skörda fruktkropparna från svampen. Mm. Till nästa år ska vi odla svamp aktivt. Alltså då, för det vi gör nu med den här till exempel, ostronmusslingen som väger ett kilo nu. Den kan man få så att mycelet sprider ut sig i substratet, alltså jorden där den växer. Men substratet kan vara kaffefilter eller halm eller rågkärnor eller whatever. Så då kan vi utöka det mycket, mycket mer. Men typ champinjoner då? Kan man inte odla? Alltså när jag var liten så odlade man ju champinjoner i kalkskafferiet. Ja, det kan man också göra. Ja. Det kanske blir en tilläggsbeställning. Ja, det kanske blir. Nej, men alltså det här är ju spännande. Jag har ju faktiskt aldrig odlat svamp överhuvudtaget. Förutom champinjonerna i plasttråget i skafferiet när jag var kanske 8-10 år eller någonting. Så det ska bli jättespännande att se vad det blir av det hela. Det finns en viktig del med svampar. Och det är det att vi har precis börjat lära oss, alltså när jag säger vis med den mänskligheten, hur svamparnas rötter, som mycelen och sen mykorrhizan, hur den samverkar med växterna. Vi vet att de samverkar idag, men inte hur mycket och liksom hur pass viktigt det är. Så växer det bra med svamp på gården så är chansen större att vi får bättre näringsupptag. Så kanske det. Fast man kanske inte vill ha svamp precis överallt heller. Nej, men de växer väldigt så specifikt. Ja. Det är inte som en maskros som sprider sig hejvilt.
Utan hittar vi ställen där de gillar att växa på, som liksom är lite skuggigt, inte för blåsigt, så kommer de växa där. Ja. Ska vi ta det sista paketet också? Ja, det är under våra små påskfigurer. Ja, precis. Vår påskpaket. Tada! Vad är det i det sista paketet? I det här paketet, som är ifrån, jag har tvungen att kolla, som är från Sproutly, så har vi, borde vara kokärt, det borde vara lin och det borde vara raps. Ska vi se här. Kul att man alltid tar sådana här kärleksbrev. Ja, ligger överst. Ja. Här har vi då ekologiska rapsfrön. Som är liksom svenska. Vilket gör att vi ska prova liksom att odla och se. Dels är det bra grönjäsel. Ja. Men också rapsolja i en del fall. Absolut. Raps är väldigt vackert. Definitivt, det är jättefint. Så, jag är inte emot att odla lite raps. Alltså den blommar ju jättefint. Den bör, gillar inte bin den. Jo. Ja. Det också. Jag också, för den blommar ju så himla vackert. Den borde ju tycka det är nice. Ja. Sen har jag ju lärt mig att det finns rapsbaggar. De är inte lika nice. De är inte lika nice. Men, man kanske kan steka dem och äta dem. Vi kanske kan hitta något djur som äter baggarna också. Ja. Sen har vi ekologiska linfrön. Ja. Jag tänkte säga, var det inte det du hade precis, men det var ju raps då. Nej, det var raps. Linfrön, alltså lin är väldigt, väldigt bra, för det är en vacker blomma. Det är jättefint. Den är, och det här är oljelin. Så att det blir inte lika. Det finns oljelin och fiberlin. Mm. Egentligen det som skiljer är att fiberlin har mycket högre stänglar. Ja. De blir högre. Men det är fortfarande de vackra blåa blommorna. Och det är lätt att ta fram på lite allt möjligt. Du kan bygga en svensk flagga här. Definitivt. Blått och gult har du redan. Blått och gult. Jag undrar vad mina stjärnor är. Ja, det ska vara den amerikanska flaggan. Och här har vi Piste och Resistans. Ja. Ekologisk gråart. Ja. Gråart är en gammal sort utav ärta. Mm. Ärtor är ju baljväxt, så de fixerar kväve. Och du vill att man vill fixera kväve i jorden för att jorden ska bli mer näringsrik. Ja. De ger väldigt bra skörd. Och de behöver inte pesticider och konstgödsel. Mm. Så det här är dels att odla vår jord igen, men det är också att liksom, vem gillar inte någonting med ärtor? Nej, alltså gråart vet jag inte om jag ätit någon. Nej, men det blir, alltså, man torkar den liksom. Gula, fast gråa. Ja, precis. Alltså ärtshoppa är ju typ bland det bästa man kan göra. Det är ju ja, visst. Gott. Och vi har ju 20 kilo sättlök dessutom som vi inte har med här. Ja, vilken ärtshoppa som helst. Ja, vår granne Villa, han räknade ut att vi behöver äta en stor lök till varje måltid under ett helt år. Det är nog inga problem. För de 2700 sättlökarna som, ja. Som vi har. Då behöver man ja, sånt här. Det här är också väldigt bra djurfoder. Så att det ska vi... Alltså ärtorna som sådana eller själva växten när den är över alltihopa. Ja. Så man slår det med lia. Ja. Och så hänger vi upp det på härser så får det torka. Och sen har vi käk. Ja. Det gör den. Ja, precis. Jag tänkte på det. Du sa att baljväxter är kvävfixerande om man vill ha ner kvävet i jorden. Och det var lite grejen också med den här grönodlingsmassan som du hade i ett av de första paketen. Ja. Att det som den gör är ju att den fixerar kvävet i bladen. Och sen så vänder man ju ner det. Nästan, man fixerar kvävet i rötterna. Ja, i rötterna. Ja. Och sen så kommer det ner i jorden och så blir jorden... Ja, när det förmultnar så frigörs det kväve i jorden. Mm. Och maskarna kommer dit och tycker att det är jättemumsigt. Ja. Och massa andra djur. Och så har vi världens bästa medhjälpare. Ja, och världens bästa jord hoppas jag ju på. För det, ja. Det skulle ju vara fantastiskt. Får vi bra, alltså, har vi bra med mask, då har vi bra jord. Ja, så är det. Det är våra medhjälpare. Ja, och målet som vi har med allt det här, det är ju att vi ska ju aldrig behöva använda... Vi ska aldrig använda någon bekämpningsmedel, är ju tanken. Ja. Och vi ska ju inte heller behöva gödsla med någon konstgödsel överhuvudtaget. Det kommer vi inte göra. Utan vi ska ju bara försöka att återanvända liksom och få ner i jorden på olika sätt. Ja, precis. Precis. Så det här är det vi skodlar nu och så saknas det potatis. Och ja, lite sånt. Det saknas lite utsäde. Lite linser, lite nakenhavre, lite svedjeråg. Mm. Lite sötlupin, potatis som du var inne på. Mm. Ja, vi har ju ett paket till som är på gång. Mm. Så vi får väl ta öppna lite fler paket sen när vi har fått in resten. Precis. Av beställning.
Sounds like a plan. Ja.